Här har vi till uppgift att bestämma talet a så att den här funktionen får ett minvärde för x är lika med 2. Okej, jag har då börjat med att derivera med hjälp av kvotregeln. Så jag får 3x2 täljarens derivata gånger nämnarens funktion minus, och så det omvända här då, nämnarens derivata 1 dividerat med nämnaren i kvadrat. Och det här kan jag förenkla. Det här blir ju 3x3 och så har vi minus x3 så det blir 2x3 och den där blir ju minus framför när jag byter tecken på grund av det där minustecknet. Så här vet jag nu att y' ska vara 0 då x är lika med 2. Det är min förutsättning. Så jag stoppar in i derivatafunktionen så sätter jag in 2 istället för x och 2 upp till 3 är 8. 2 upp till 2 är 4, så det där är vad jag har. 2 gånger 8 minus a är lika med 0, 16 minus a är lika med 0, a är lika med 16. Då har jag fått fram att a är 16 då derivatavärdet är 0. Men jag är inte riktigt färdig. Jag måste kolla att det verkligen är en minpunkt som det där då motsvarar. Den kanske inte har något min där, det kanske är ett max. Ja, så därför så plockar jag fram andra derivatan i vanlig ordning. Med hjälp av kvotregeln så får jag då den här derivatan som jag väljer att förenkla lite granna. Och får det här. Ja, just det. När jag har förenklat det så har vi två termer som är x4. De blir ju 2x4 när jag subtraherar där. Och så har jag plus 2ax. Jag har då ett uttryck för andra derivatan och kan stoppa in den punkt, det x-värde som jag var ute efter. Och det var ju 2. Sätter jag in 2 istället för x och tar reda på värdet så finner jag att det blir positivt. Alltså har vi en glad mun och vi har en minpunkt där. Och då är jag nöjd och kan tala om att mitt a-värde är lika med 16.